Hej och välkomna till Historiska utflykter. Är du student i Lund och enbart rört dig innanför stadens gränser? Då är detta ett perfekt program för dig. Vi ska hjälpa er hitta till historiska platser utanför Lund som ni kan utforska. Idag är det dags att åka till Örtofta slott. Nu står vi vid spår 5 på Lunds centralstation och ska ta pågatåget mot Kristianstad. Efter 7 minuters resa hoppar vi av vid Örtofta station. Ingen vet exakt när Örtofta byggdes eller av vem och inte heller i vilket syfte. Däremot har platsen varit känd sedan 1000-talet. Eftersom Örtofta var omringat av vatten blev en strategiskt viktig plats för att säkra frakten och sandsten från Hör till Lund när stadens domkyrka skulle byggas. Det var först under senmedeltiden som slottet fick sin storhetstid. Först då på 1380-talet hittar vi namnet på den första kända ägaren. Hans namn var Trogut Haas. Haas var en viktig person som tillsammans med ett antal andra förnämna skånska män var det delaktiga i landsfreden som slöts mellan Skåne och Sverige vid denna tid. Slottet har utökats och förändrats under århundradenas gång. Troligtvis skedde de första utbyggnaderna i slutet av 1400-talet, då slottet ägdes av Tönne Wernersen Parsberg, som var ett riksråd och tillhörde den bayerska uraden. Detta skedde efter att ett förbud mot att uppföra nya borgar, slott och fästningar hade hävts. Ett förbud som Kalmarunionens drottning Margareta hade utfärdat nästan 100 år tidigare. Under landsdomaren Henrik Ramels ägo lät man bygga en lada och en grundmurad loge samt ett torn till kyrkan och landvägsbron. Landvägsbron byggdes senare ut under 1900-talet. Eftersom Skåne var danskt fram till 1658 har det bott många danska adels- och stormansläkter på Örtofta. Godsägaren hade stor makt över området, främst eftersom Örtofta var en egen härad och hade därmed en egen domsätt, en så kallad birkerätt, och hade också stort inflytande på byns invånare och deras livsöden. Domstolen hade ett eget tingshus och kunde utföra alla möjliga straff från böter till avrättning. Denna maktposition var helt unik i Skåne och på platsen Galjebacken tror man att avrättningarna kunde äga rum. Thank you.
slottets huvudbyggnad. Detta går att se på den inskriftstavla som sitter ovanför ingången, som bland annat bär Barnekows vapen. Då Christian på 1740-talet blev landshövding i Kristianstad län tillbringade han troligtvis inte så mycket av sin tid på Örtofta. Christians dotter, Margareta Magdalena, ärvde slottet efter sin far. Och tillsammans med sin make Carl Philip Sack satte hon sin prägel på slottet då de renoverade dess insida under 1700-talets andra hälft. Denna renovering var nödvändig eftersom att slottet hade stått obebott under många år. De anlade även barockparken och Margareta Magdalenas broder, Adolf Fredrik, som var en välkänd och skicklig trädgårdsarkitekt, hjälpte troligtvis sin syster med detta arbete. Detta huset utan fara, värdes Herren så bevara, att det väl och länge står, rätter arving alltid får. Slottet fick sitt nuvarande utseende först mellan åren 1857-61. Det var den danska arkitekten Ferdinand Meldahl som stod för ritningarna, med en fransk renässansstil med hela 36 rum och 1400 kvadratmeter till förfogande. Denna renässansstil kännetecknas av sitt fokus på symmetri och har hämtat inspiration från den antika romerska arkitekturen. Stilen präglas bland annat av regelbundet system av kolonner och halvcirkelformade bågar, och går även att finna i ett flertal andra slott i Skåne och andra delar av Sverige. Örtofta slott har en hästtradition som leder tillbaka till 1700-talet. Där var slottet tillsammans med Flyinge de viktigaste platserna för hästavel. Senare flyttades denna verksamhet till största del över till Flyinge, men fram till sekelskiftet 1900 fanns det fortfarande 30-tal hästar i Örtofta stall och det arbetade omkring 200 personer på godset. Örtofta slott har genom åren tillhört en rad framstående släkter. Detta syns bland annat på dessa ägarländerna som hänger i hallen. Under större delen av medeltiden ägs slottet av den framgångsrika släkten Haas. Det var riddare och riksråd och ägde även bland annat Varberga och Visborgs slott. Turid Haas den yngre, son till den äldsta kända ägaren, gjordes till riddare av Erik av Pommern, som var kung över Kalmarunionen i början av 1400-talet. Han beskrivs också som kungens bästa vän. När Erik senare försöker bygga upp ett Östersjövälde var Turid återigen en av hans närmsta män. Hansamskepp attackerades och plundrades och Visby vid denna tid blev till en riktig piratstad. Kanske var den spännande miljön på Gotland som gjorde att Turid sällan var på Örtofta under sitt liv. Örtoftas situation som herrelös herrgård fortsatte under 1500- och 1600-talet. Nya släkter som familjen Parsberg tog över ägandet, men slottet kom att skötas av olika förvaltare eller arrendatorer. Den rike herren bodde nästan alltid med sin familj på ett annat slott, i Danmark eller senare i Sverige. Det här är ett spännande rum.
Under det skånska kriget år 1676, när det blodiga slaget vid Lund utkämpades, så möttes svenska och danska soldater i detta rum för att hålla vårt slag. Vi kan aldrig veta exakt vad som sades, men vi vet att konflikten gick inte att lösas med ord. Idag hänger här en tavla av den dåvarande svenska kungen Karl den XI. Fram tills att sockerbruket grundades 1890 så var godset den absolut största och viktigaste arbetsplatsen för de lokala byinvånarna. I början av 1800-talet var folket på gården ungefär 45 personer. De var anställda som bland annat bokhållare, smed och hushållerska. Det fanns även 10 drängar och 20 pigor anställda av slottet vid denna tid. För att driva slottets jordbruk uppskattades det att det krävdes ungefär 100 människor, både gårdens egna anställda och lokala bönder. En betydlig del av de anställdas lön betalades med mjölk och ost som producerades i enorma mängder i Örtofta. Under 1800-talets mitt kunde 20-30 leveranser om 700 kilo skickas varje månad, så långt bort som både Stockholm och Göteborg. En del av osten donerades även till Malmös fattigvård. Så många slott har Örtofta ett eget spöke. Spöket som vandrar runt på slottet är känd som mannen i den gråa kappan. Han kan ibland ses vanka av och an runt slottet om natten och har setts av såväl ägarfamiljen som deras vänner och hotellets gäster. Det finns olika teorier om vem mannen kan vara. Vissa tror att han var en munk som sökte skydd på slottet från vinterns kyla men blev avvisad. Andra tror att han letade efter en silverskatt som sägs ligga begraven någonstans på godset. En sådan skatt har dock ännu inte hittats. Örtofta slott har bevittnat många stora och små händelser genom århundradena. Det är lätt att förstå varför slottet hade en så stor betydelse för den lokala bygden. Med virkarätten fungerade slottet som ett miniatyrfurstendöme och hade en status som inte återspeglades någon annanstans i Skåne. Slottet har varit en mötesplats för alla ifrån bönder till stridande soldater och dyrbara avelshästar. Idag kan du besöka Örtofta slott för att delta i olika aktiviteter, bland annat lärdursskytte, öl- och vinprovning och femkamp. Det går även bra att hyra ett rum på slottet eller en villa i närheten. Om ni är sugna på spel